Då ska vi se, idag ska vi prata lite om införandet av kvinnlig rösträtt och gå igenom lite grundläggande fakta kring detta. Vi har innan tittat på filmen Suffragette och där kunde vi se vissa skiljelinjer i kampen för kvinnlig rösträtt här. Vi kunde se att det finns skillnad lite mellan vad arbetarkvinnor har för önskemål och vad borgarkvinnor har för önskemål. Och det är ju sig inte så konstigt med tanke på att arbetarkvinnor handlar det ju ganska så mycket då om lön och levnadsvillkor och anställningsvillkor i fabriker och sånt. Saker som borgarkvinnorna ju inte hade att leva efter liksom. De hade ju ett helt annat liv där. Borgarkvinnor, framförallt i Storbritannien som den här filmen utspelar sig i, hade ju det väldigt ekonomiskt väldigt bra och Storbritannien är ju fortfarande ett ganska så utpräglat klassamhälle och det syns i den här kampen för kvinnlig rösträtt att det är skillnad på vad arbetarkvinnor vill och vad borgarkvinnor vill. Vi såg också skiljelinjen mellan att använda våldsamma metoder och fredliga parlamentariska metoder. Alltså att genom att göra direkta aktioner som att krossa fönster och spränga brevlådor, men även som vi ju ser i filmen direkta attentat emot Lloyd George sommarhus till exempel och sånt. Och där finns en skiljelinje här mellan de som tycker att vi ska ha fredliga metoder, vi ska liksom med opinion ta oss framåt och vi ska använda våldsamma metoder. Så det är en ganska klar skiljelinje i rörelsen för kvinnlig rösträtt. Det är också så att om det är skillnad i länder där det samtidigt pågår en kamp för manlig rösträtt eller om männen redan har rösträtt. Och vi ser också att i länder där de här kampen på något sätt är parallell, alltså det är samtidigt som kvinnor kämpar för rösträtt män också kämpar för sin rösträtt, så är det vanligare att det är först och främst männens rösträtt som man diskuterar och som kommer på agendan. Och sen, ganska så fort efteråt, så kan man då också börja diskutera och införa kvinnlig rösträtt. I Sverige tar det 3 år från att alla män kan rösta tills att alla kvinnor också kan rösta. Och man kan också se en viss skillnad i hur den här kampen för kvinnlig rösträtt går om det finns ett starkt socialt tryck. Alltså om normen hur en kvinna ska vara är stark i samhället eller om normen är ganska svag. Det kan förklara, vi ser i början på 1900-talet i Västeuropa samma tecken som vi kan se i vissa länder i världen idag. Alltså att de länder som styrs väldigt traditionellt där samhällets normer och värderingar är väldigt starka, de har också begränsad kvinnlig rösträtt. En kvinna ska vara på ett visst sätt liksom. Beroende lite på de här så kan man tänka sig att kampen för kvinnlig rösträtt kommer att se ganska olika ut i olika länder beroende lite på var på skalan man ligger. Alltså i samhällen där det är företrädesvis arbetarkvinnor som använder våldsamma metoder i ett land där männen redan har rösträtt och normen är väldigt stark så får vi en typ av kvinnlig eller kamp för kvinnlig rösträtt som vi inte får i ett land där det är borgarkvinnornas
önskemål som använder fredliga metoder där kvinnor och män samtidigt kämpar för rösträtt och normen är väldigt svag. Liksom. Och sen tittade vi lite på och jobbade med argumenten emot kvinnlig rösträtt för att vi skulle kunna förstå vad är det motståndet består av. Alltså varför är man emot kvinnlig rösträtt överhuvudtaget? Det är liksom så, vad har man emot det? Och när vi förstår motståndet så kan vi också förstå kampen för. Kvinnans roll i samhället, i staten etc. Överhuvudtaget, hennes plats i samhället är hemmet och barnen. Det är hon som ska uppfostra barnen. Så ser man på kvinnans roll vid den här tiden. Och så ser man på kvinnans roll i många samhällen i världen idag fortfarande. Argument kring kvinnans psyke lyfts också fram. Ni läste texter och jobbade med det här ett tag. Och där kunde man också säga att liksom, alltså kvinnan är på ett visst sätt och därför är det inte lämpligt att man har rösträtt. Nationens behov är också centralt i argumentationen. Och det är svårt för oss att förstå idag att man mycket av det, alltså så skulle man reformera, jag hade använt exemplet om man skulle reformera skolan till exempel. Ja, då hade man inte först och främst elevernas, individens intresse utan man tänkte, alltså vad behöver nationen Sverige för typ av elever? Vad har nationen för behov? Jo, vi behöver liksom soldater och vi behöver folk som kan liksom försörja landet och sånt. Så att då ska vi inordna hela utbildningsväsendet efter det. Så nationens behov kommer först. Och om man då har synen att nationens behov är vissa saker och man har liksom idén om att liksom kvinnors psyke på ett visst sätt, kvinnans roll är att vara hemma och fostra barn och sånt. Och om då kvinnan ska iväg och rösta, ja, då påverkas det utav hur hon kommer rösta, kommer påverkas av hennes psyke. Hur, om hon ska delta i det politiska livet så kommer det att påverka hem och barn. Och därmed så kommer det att påverka nationens behov. Och då börjar man tänka att nej, det tycker jag är en dum idé att kvinnor ska få rösta. Därför att nationen behöver kvinnan till annat. Så att nationens behov som överordnat är centralt tycker jag för att förstå varför man var motståndare till kvinnlig rösträtt. Och den enskilda individens plats är i den här i många traditionella samhällen oviktig. Det är inte det det handlar om. Det är inte där vi sätter vår prioritering. Mycket av nationens behov cirkulerar också kring det här med militär styrka. Alltså att nationen, är det här ett bra land eller ett dåligt land, räknas väldigt mycket i hur starkt militärt man är. Skulle man liksom hitta någon parallell i världen idag skulle man kunna säga att alltså Rysslands under Putins bild av sig själva som en nation styrs väldigt mycket av Putins idéer om att vi ska ha ett starkt Ryssland. Och då handlar det väldigt mycket om militärt och militärt starkt. Moraliskt starkt också. Så att moral blir också ett centralt begrepp här. Alltså att det ska vara moraliskt kristet beteende. Alltså, och där, alltså den kvinna som går ut och bryter alla normer här nu är ju ett hot emot inte bara sig själv och sin
sin man och hennes barn eller liksom så, utan det är ju också ett hot emot hela nationen. Tänk om alla sprang omkring här och hur som helst och röstade liksom så. Det skulle ju inte gå för sig. Så att därför så blev det ett ganska så massivt motstånd emot kvinnans rätt att rösta. Och det blev till och med alltså den individ som vill avvika ifrån det här och som vill liksom bryta alla de här normerna och hävda sin rätt att få rösta till exempel, är ju ett hot emot hela nationen. Kombinerade det här liksom idén om en stark moraliskt kristen nation som har behov som är överordnade allt annat, där individen är hot, med väldigt starka fördomar emot hur män ska vara, hur kvinnor ska vara, hur kvinnans psyke fungerar etc. Ja, då börjar bilden klarna, tänker jag, över hur vi kan komma fram till som tänkande människor att kvinnans rösträtt är ett hot. Och det här liksom kommer det, alltså de här fördomarna som blandas upp med nationens behov och sånt, så får vi den här bilden. Och det här mönstret är inte alls ovanligt. Vi kan se det liksom när vi pratar om exkluderade grupper, alltså uteslutna grupper i samhällen idag, när de kräver sin rätt. Om det är så en minoritet eller alltså en folkgrupp som bor inom vår nation, eller om det handlar om en grupp av människor, vi kan säga det när svarta slåss för sina rättigheter i södern i USA på 50-60-talet. Vi kan säga det när muslimers rättigheter i kristna länder, vi kan se det i kristnas rättigheter i muslimska länder etc. Alltså, så fort det finns en minoritet som utmanar majoriteten, så kan vi se den här typen av mönster. Eller en grupp som tidigare har varit utesluten av ekonomiska eller politiska skäl, när de kräver sin rätt, så är det ett hot emot nationen. Det är så som det är status quo. Liksom. Det här är ganska intressant tycker jag i historien. Vi kan se det här mönstret gång på gång. Och vi kan spåra det i dagens samhälle också. Svenska rösträttskampens utmärkande drag. Om man ska titta då liksom lite specifikt på hur rösträtten drevs i Sverige, så kan man säga att det fanns väldigt stark internationell påverkan. Storbritannien och USA, men framförallt Storbritannien och händelserna där, påverkade oss. Argumentationen ifrån USA påverkade oss ganska starkt. Vi kan också se att det utspelar sig i en ganska turbulent tid. Det är svenskt 1900-tal är inte alls så lugnt och fint som vi tror egentligen. Början på 1900-talet så är Sverige ett av Europas allra fattigaste länder. Vi har en gigantisk emigration. Vi har ett stort problem i Sverige att så många människor vill lämna landet. Man räknar med att ungefär en femtedel av vår befolkning lämnar landet under perioden 1870 fram till 1920-30. Men det är inte så stora kullar precis i början. Man skulle till och med alltså kunna dra det tillbaka till mitten på 1800-talet, på 1850 etc. Och det är också en period, början på 1900-talet, utav väldigt många arbetarstrejker. Vi har storstrejken, vi har en aktiv och förtryckt och ganska aggressiv arbetarrörelse.
Vi har en höger och ett konservativ rörelse som vill hålla tillbaka demokratisk utveckling och så. Vi har under första världskriget hungerkravaller i ett antal städer där folk tar till våld för att skaffa sig mat helt enkelt. Vi har regeringar som sitter och under väldigt korta perioder. Det är svårt att styra landet. Det är inrikespolitiskt faktiskt ganska turbulent och ganska oroligt i Sverige i början på 1900-talet. En bild som vi kanske inte riktigt får av den historieskrivning som finns om Sverige. Det är också svensk rösträttskamp är utmärkande därför att det är ett antal personer. Alltså så, det är ganska så mycket koncentrerat till vad vissa människor argumenterar kring, hur de uttrycker sig, vad de skriver etc. Om vi ska titta på den internationella påverkan så handlar det ändå om kampen i USA och Storbritannien som påverkade oss mest. Och där som i Sverige, och det här är, tycker jag är ganska centralt också för att förstå varför kampen blev, varför motståndet var så kraftigt och varför kampen blev så lång. Det är alltså att juridiskt så handlar det ju inte bara om rösträtten. Alltså det handlar inte om att kvinnor vart tredje år som vi gick och röstade idag ska få gå och rösta vart tredje år. Utan det handlar om att juridiskt så vill man lyfta på. Man vill ha bort den här omyndighetsstämpeln som kvinnan hade. Så att det här att kvinnan blev omyndig när hon gifte sig. Det är så att säga huvudstriden. Alltså det är den centrala frågan. Och då hotar man ju direkt hemmet och barnen och kvinnans roll i det här. Och på motsvarande sätt så är det då mannens roll att det är han som är försörjare. Och det här, alltså ska man juridiskt ta bort och göra kvinnan myndig, hon ska ha samma rättigheter som mannen, ja då hotar du mannens ekonomiska ställning. Du hotar arbetsfördelningen i hemmet, du hotar nationens intressen och du skapar en konflikt som är utav ondo här. Så att det här att kvinnan betraktades som omyndig, hon var alltså mannens egendom när hon gifter sig. Det är liksom ja, pudelns kärna som man säger, det är det kampen handlar om. Och det är därför också som den tar sån tid och blir så besvärlig i väldigt många västeuropeiska länder. Så att kampen att ändra lagstiftningen handlade precis lika mycket om det som det handlade om kampen om lagstiftning. Eller om rätten att rösta. Sen tittade vi på ett antal internationella föregångsfigurer. Och där hade vi Susan B. Anthony. USA och det typiska med USA då att det är USA, hon är då aktiv andra hälften av 1800-talet. Att där kommer frågan att blandas upp lite med frågan kring slaveriet och svartas rättigheter. Mary Wollstonecraft, underbart efternamn faktiskt. Hon är 1700-tals filosof, upplysningskvinna som skriver tankar och idéer kring varför kvinnan ska ha samma rättigheter som mannen. Och det som är intressant med henne är att hon sen när man diskuterar upplysningen och upplysningsfilosofer så är hon 1 och 3 inte så himla intressant. Hon tas inte upp i samband med
Rousseau och Voltaire till exempel. Och så. Och det är tecken på att det här är fortfarande en särfråga lite. Att kvinnor som gör någonting blir lite unika. Det tas upp som ett särexempel etc. En faktaruta i tidningen liksom. Och det här är ett av historieämnets stora frågor idag tycker jag. Pankhurst och Storbritannien och företrädare för den våldsamma kampen. Våld för att få uppmärksamhet. Men också, och blev ju därmed en symbol för motståndarna till kvinnorättskampen som en, alltså en våldsam och liksom, alltså en dålig förebild. Men blir ju också en förebild för förespråkarna eftersom att hon, så det är hon hungerstrejkar, hon tar kampen på allvar och så. Så det här att man har en martyr eller en föregångsfigur och sånt är väldigt viktigt i många rörelser. Och jag gav exempel om hur man i IS till exempel vill ha martyrer. Människor som inte dör för kampen räknas inte lika mycket som de som liksom bara utför något dåd. Och det är ju för att, liksom, att om jag ska offra mitt liv för någonting så är det lättare att jag gör det om det redan finns ett antal. Om det redan är 10 stycken som har gjort det så är det steget lättare för mig att göra. Om jag är först ut med att hungerstrejka så är sannolikheten att jag ger mig dag 3 är faktiskt större då. Sen hade vi svenska Fredrika Bremer med sina skrifter. Borgarkvinna, författarinna. Ja, föregångsfigur på många sätt i Selma Lagerlöf, svensk författarinna också. Och sen sist hade vi 2 män, Karl Staaff och Hjalmar Branting, som ju kämpar för rösträtt för alla och även för kvinnor, men som i första hand driver igenom allmän rösträtt i Sverige och sen i andra hand driver igenom kvinnors rösträtt. Vilket gör dem till lite kontroversa figurer att nämna i sammanhanget. Men de speglar ju också den kamp som kampen för kvinnans rösträtt innebär här. Att det är just en kamp för även för manlig rösträtt. Och då hamnar mannen först fortfarande liksom, även i en sån här kamp. Det här gick vi inte igenom. Och det är alltså ett exempel på att det här är en turbulent tid. Och man skulle kunna diskutera huruvida allmänna rösträtten och sådant kommer därför att i Ryssland är en rysk revolution. Och det är klart att den bidrar. Man är livrädd i Sverige för att det ska bli en svensk revolution samtidigt. Första världskrigets påverkan på det här i Sverige borde ju vara begränsad. Sverige är inte med i kriget, men argumentationen som vi kan se på det här fotot: "Have you forgotten your sympathy with the poor Germans because they were not self-governed? 20 million American women are not self-governed. Take the beam out of your eye, Kaiser Wilson." Och det är ett plakat från USA där man, Woodrow Wilson, president i USA under första världskriget, som ju drar in USA i kriget med motivation att vi måste slåss för demokratin. Här har hon rätt så kraftiga argument för att kvinnan också ska ha rösträtt. Om det är rätt att skicka soldater över Atlanten för att slåss för demokratin, så gäller det nog att titta på sin hemmamarknad också och säga att här finns 20 miljoner kvinnor som saknar rösträtt. Och jag tror den typen av argument faktiskt biter även på svenska opinionsbildare och den svenska opinionen. Alltså att kampen för demokrati blir ett ganska löjligt argument om hälften av befolkningen inte räknas med i det.